Hej Brutus. Hej. Hej. Du, vad var det som gjorde att du blev fotograf från allra första början? Det är nog mest en slump. Eller inte en slump, men att jag ändå yrkesmässigt har kommit att hålla på med det här och försörjt mig i 16 år på det. Jag ville bli fotograf när jag gick i högstadiet. Jag bodde i mörkrummet och läraren ringde ner till vaktmästaren och han knackade på dörren och sa att jag måste gå på lektionerna. Och klockan 22 stängde de skolan och var tvungen att gå hem. Men sen höll jag inte en kamera på 20 år. Och så för 26 år sedan började jag dyka. Och jag brukar göra saker rätt rejält. Så att det blev 100 dyktimmar i svenska vatten första året. Och sen kom jag på det här med fotot igen. Och så hade jag tur, jag är ju bokförläggare och du fick ett pris för bildningsverksamhet av Svenska Akademin och det var ganska ansenlig summa så att det räckte till en väldigt bra undervattens fotoutrustning. Och efter en 2-3 månaders fotograferande så började jag sälja reportage. Och sen fåglar, det var inte alls, utan det var undervattensfoto i flera år. Det här var ju på diafilmens tid, då hade man 36 bilder på ett dyk. Men så var det en slump, fotade några fåglar och sen var det kört. Och det är lite över 20 år sedan, jag kunde ingenting om fåglar för 22 år sedan. Men jag har ju lärt mig, nu skriver jag böckerna själv också. Så att, ja, det var ungefär så.